kommer Fredrik Andersson. Oj, hej. Hej. Hej på er allihop. Hej. Wow. Det är jättestort för mig att få vara med här. Jättestort. Så det är lite paff blir man sådär. Först ringer tv och säger så här: ah, vill du vara med i tv och sådär. Och sen när man kommer hit så hånar man mig för att jag är okänd. Och det är ljudtekniken från Hassan som gör det. Det är fantastiskt att få vara här med mina idoler David Batra, Magnus Betnér, Petra Mede, Erik Haag. Erik Haag. Filip eller Fredrik. Tore från FCZ. Petra Mede, förr var det väldigt många som sa så här: vi vill se fler kvinnliga komiker i tv. Och Petra, du har fått de rösterna att tystna. Ja. Nej, det var taskigt sagt. Petra, du sticker ut i komiker Sverige. Det gör du verkligen. Du sticker ut, du är lång. Du är jättelång faktiskt. Jag tror enda chansen att se ovansidan och din frisyr är att säga att man är producent för Melodifestivalen. Och Fredrik Wikingsson, den snyggaste i Filip och Fredrik. Och det säger ju mycket. Det är ungefär som att vara den yngsta i Lili och Sussi. Jag vet att det är många som funderar så här: när ska Filip och Fredrik komma ut i garderoben? Jag vet, inte jag, jag är inte intresserad. Jag tycker vi spikar igen garderoben och kopplar in gasen. Och mina damer och herrar, vår huvudgäst Felix Herngren. Yes. Kanske mest känd och respekterad för att din bror har legat med Lena PH. Men fan vad han gjorde det bra. En applåd. Yes. Felix, jag har sett dig på tv. Vi umgås inte, vi jobbar inte ihop. Jag känner inte privat, jag är här enbart för att Femman har bjudit in dina närmaste. Jag vet inte ifall det framgår, men jag vill uttrycka min respekt här alltså. Jag vill uttrycka min respekt. Men det finns vissa saker som jag har hängt upp mig på i din karriär. En grej är att du har tagit väldigt, väldigt mycket jobb från oss andra komiker. Ja, det har du. Du har till exempel i Hjälp förra säsongen så spelar en kille som har misstag och råkade operera fast bröst. Den rollen var som klippt och skuren för Petra Mede. Och det är inte snällt. Det är inte snällt. Och jag kan nog känna att det känns lite underligt att roasta det här. Jag menar, jag har alltid fått höra att jag är väldigt lik dig. Inte till utseendet, men din fru säger att vi stönar likadant. Det är lugnt, jag vet att ni har knullat. Det är ingen fara, det vet jag. Hon sa att det var skitdåligt. Det är fan sant. Och skälet till att hon gick med på det var för att hon trodde att jag var Måns. Nej, men du har en otroligt vacker fru och det är tur att det finns några som tänder på den här koncentrationsläger-looken. Jag vill avsluta och säga att jag har skämtat med dig, men jag är stolt och ödmjuk över att få vara i samma tv-program som dig. Och jag hoppas att du kommer att se mig i ögonen på efterfesten som kommer att hållas i Petra Mede.